I så fall så är det ju bara att springa runt och loota där omkring. Nu drar vi. Oh, aj! Det var bara... det var jag. Alltså, du vet att du tog typ 90% av mitt HP. Nej, träffade jag dig alltså. Ja. Sorry. Du ser högst upp mitt HP. Men kalsongen är på någon bit i alla fall. Jag lovar att hitta bandage till dig. Jag har en bandage men jag behöver HP. Här finns en backpack och en pistol.